53 ton. Fågelvägen mellan Piteå och Boden är 55 kilometer. Så bilden, verkligheten. Så har vi, verkligheten är 55 kilometer. Hur lång sträcka motsvarar det på en karta som är gjord i skala 1 till 1 miljon? Okej, så har vi x där, det vet vi inte. Okej, då tar vi 55 kilometer, är exakt samma att säga 55 multiplicerat med 1 kilometer. Det är 1 kilometer, vet vi att det är 1000 meter, så 55 multiplicerat med 1000 meter, så får vi 55 000 meter. Och då, meter i en karta är fortfarande stor, så om jag kan ta centimeter, eller millimeter kanske. Millimeter, det vet vi att 1000 millimeter är lika med en meter. Så har vi 55 000, det vill säga med en meter. Det är samma att skriva 55 000 multiplicerat med 1000 millimeter. Så får vi 55 miljoner millimeter. Så har vi x är lika med, dividerat med 1 är lika med 55 kilometer dividerat med 1 miljon. Och då har vi x bara där nu. 55 kilometer motsvarar 55 miljoner millimeter dividerat med 1 miljon. Så har vi alla sex nollor går, så har vi 55 millimeter eller 5,5 centimeter.